My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Oh, there's Kate. Tycker vi om Mattias Unkan? Bra. Hej Marcus Jonsson, vart befinner du dig just nu? Hej, jag befinner mig uppe på ett fjäll som heter någonting med Karu. Kareknallen heter det. Karuknallen. Ja. Det går fint, mycket snö. Det gillas. Lite trött. Vad tycker vi om de andra som vänder tillbaka då? Nej. Ta hälsa till Anton. Ja, du missar ett livsåk. Nej, men... kommer han ju må dåligt. Säg något snällt. Vi saknar er uppe på fjällen, Anton. Vi hade kunnat ha det mysigt. Du, jag, Joel, snödriva. Ja, vad har vi här nere i bakgrunden? Är det inte Bruks? Kanske. Långt där nere. Hur långt har vi kvar upp? 2,5 meter kanske. Då fortsätter vi, va? Ja. Fällning! På min synt med en stråke. Jag fick ett samtal av en vän som var på kåken. Det blev ett samtal som ändrade mitt liv. Jag fick en deal på något som hette EMI. Och helt plötsligt gick allt väldigt snabbt. Jag tittade upp på skyn och bara sa till Gud tack. Det är så det känns när man uppnår sin dröm. Pulsen är hög. Kottan är på G. Vi närmar oss Kareknallen. Som ni ser är det underbart väder.
Utsikten är helt underbar. Kotten? Har du något att tillägga? Älskar snö. Det var lite gay. Kotten är gay, klart slut. Hallå! Livet är så underbart när man hittar rätt. När man är hemma och man ser sig snart. Tvungen att dra in svär. Jag lämnar allt för att skaffa min familj. Måste vi dra?